Den här felbedömningen har bara gjort mig väldigt förvirrad. Jag tror inte jag är tillräckligt tuff för allt ansvar. Polis! Visa händerna! Ser du något? Det är skyttare! Lyssna noga på mig. Du var en livsfara. Du var rädd för ditt liv. Jag tog ett beslut. Och jag får leva med det. Kom igen då! Jag vet inte om jag klarar av det här jobbet med det. Jag klarar inte att stänga av. Jag bara tar in allt. Förlåt, vi är här. Ge mig en ny påse, tack. Jag vill säga tack för att du räddade livet på mig.